Photosensitivity warning. A small percent of people may experience. Okej, okay. Jag har inte sett så klart. But warning, if you receive any unexpected errors or crashes, please re-verify the integrity of your game file using the Steam launcher. Okej. Vänta, där. Okej, ready up. Vad fan är det fel på som kommer att kopiera på mig? Okej, let's start the game. Nej, save names must be between 1 and 16 characters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Har du en över? Okej, let's go! Loading. Filmar du? Yes. What is this place? What is this place? I need to find a way to get out of here. Okej. Yep. Oh crap, jag har släckt just nu. Jag måste leta ner. Okej, gör det. Ja. Så, där. Var det du, eller? Jag vet inte, jag är vid den här lappen. Jag skulle jag springa mot och leta. Ja, där jag ser det, känner jag. Jag känner det. Oh shit. Hitta oss. Hej. Tack så mycket. Stege. Stege? Kan jag också plocka upp stege? Nej, jag plockade upp stege. Stege? Stege? Och sen... Hej. Jaha. Du tog inte alla bitar fast den klarade. Hey, jag fick en key, jag fick en key. Här finns en svarting monster så... Här, jo, den är visst här. Jaha, okej, okay. Oj. Hey. Jag är TP. Öppen. Kommer inte ihåg, det var jag som exploitade den. Ja, just det. Alla, man går ju så här istället. Och crap. Oh crap. Nej. Oh crap. Oh crap. Oh crap. Så, easy. Hur, alltså, okej, okay, jag kommer chilla på mig. Vänta på mig. Oh shit, jag ramlar ner. Nej. Jag ska explora här så länge, medan du klarar level. Just det, I är freaking... inventory. Går jag in i väntet? Jag går in i väntet. Okay. Det kan finnas en väg att komma ut härifrån också, tror jag. Det har inte gått någonting, jag har stått still, varför? Jag kanske måste vara där uppe, jag vet. Här. Ja, där. Dö inte den här gången, tycker jag. Jag tryckte på fel knapp när jag skulle göra. Alltså, du har inte något jätteskumt. Nej! Okej, jag testar gå över ett då. Jag klarar mig. Okej. Okay. Kan jag komma ut härifrån? Nej, jag har rep, jag kan ju säkert... Oh, just det. Jag har också rep. Säkert det repen är till för... Oh, Jesus Christ. Finns det en backroom-chat? Vad fan? Nah. Vadå? Jag ramlade ner. Men istället för att restarta, vi testar nu att, vad heter det? Att gå till att hitta en exit här, för jag tror det finns en exit här. Men det fanns pilar här förut när jag var nere. Kom, kolla här. Men det var... Oh Jesus, hörde du? Han där. Han står där. Oh crap. Han tog mig. Ja, jag fick det här. Han är precis bakom mig. Han är en centimeter bakom mig. Han kommer efter. Nej, nu kommer han närmare. Han gick in i väggen och stannade. Nej, nu kommer han. Ja. Han fastnade i en vägg. Oj, nu är han på väg. Oh! Han passar inte upp för trappan. Jag klarar mig. Oh! Vi klarar det. Hur löser man den här? 1, 2, 3, 4, 1, 5... Vänta, va? 1, 2, 3... Okej, det är kod, Press C, you pull your ID card, vadå? Check everyone's ID, don't trust them. Kolla på den här.
i typ Plants ID. Ja, okej. Okay. Jo, för det finns entities här som ser exakt ut som oss, så vi måste visa ID om dem. Vi ser. Okej, vart ska vi nu då? Det var en kod till, jag tror vi ska in i hissen. Hittar du någonting? Almonddrink. Flashlight som flyger. Flashlight, ja, tar den. Det ser som att du blir shotgun eller någonting. Så här. Ja, precis. Oh, dörr. Röd dörr. Skumt. Jag stänger dörren efter oss. Oh, det är bilar här. Röd, blå, röd, blå. Röd, blå, röd, blå. Aj, där är koden. Röd, blå, röd, blå. Yes. In i hissen. Jag trycker på lilla knappen. Eller vänta, det finns två knappar. Stjärna 1 eller 2. Ja, okej. Okay. Tryckte du på det? Nej. Då går den automatiskt inte. What? Okej. Okay. Nej, vi klarar det nästa level. Gör det vi? I guess. Ja, oh, just det, den här. Use mandelvatten to restore your sanity. Yep. Jag har ganska bra sanity. Hur är du då? Min. Ja, jag har bra också. Där. Hej. Åh, mandeldricka. Ta den där. Jag tar den. Får jag ta flashlight också, säkert skulle. Ja. Okay. Ingenting där. Öppna den där också. Och här då. Ja, det var ingenting här. Okej. Okay. Oh, jag ser en dörr där borta. Nej, vi tar dörren. Och fönster. Oh crap, det är någonting där. Va? Spring! Vad menar du? Den såg inte mig. Ja. Eller dig. Ingenting här. Hoppas jag. Varför? Lampan blinkar. Det är backrooms! Vad förväntar du dig? Det är backrooms. Vad ska man förvänta sig? Ja, jag ser han där, ser han. Han går där. Som han... Hey yo, Chokis! Han tror att han äger den här parkeringen. Ren. Vi går in i dörren där. Det är bakom dig. Ja, vi går in. Stäng dörren efter dig. Så. Hej, vad är det här? Ja, det här är dörren. Som ja... vi ska ha nycklar. Ja, var är nycklarna? Nej, jag hittar nyckeln. Det är ju i olika rum. Jag la in nyckel, En nyckel i alla fall. Tror jag. Ja, där är en nyckel. Ja, vi får leta efter honom. Du inspekterade låset väldigt bra. Aj, han är där, precis där. Oh crap. Chokis, titta hit oss. Vad gäller det? Ägg. Det går som Sigma. Chokis. Han är ju död. Men jag har dörren öppen så vi kan springa in. Nej, han kommer in. Jag kommer. Ja. Foolish imagine. Foolish imagine. Låter fett säkert. Kolla på mig när jag tittar uppåt. kolla på mig. Fett ska du ut. Hej, jo! Mandelvatten! Hej, key! Gott! Nice, två keys, så vi behöver två till. Kom igen, säg att jag... Oh, key! Ja, en till key bara. Du behöver en till key. Det kanske fanns en nyckel här, bara att vi inte såg den. Ja, det finns det! Let's go! Nu ska vi klara det här. Yay! Yes. Och sen den sista nyckeln där. Och sen måste du aktivera dem. Och sen sista. Let's go! Ta den här. Jag måste dricka... Jag ser knappt. Nej, inte jag. Nej, tack så mycket. Hej, kolla! Och nu fortsätter jag. Hit, I guess. Ah, just den här. Vilken är det här? Det är bara ett helt svart rum.
Är det här där det inte finns några entities? Jag tror det. Spring dit och spring dit. Kom. Kom vi. Jag vet inte, vi bara letar efter dörrar, I guess. Här, dörrar. Hej. Vi klarar det på riktigt på första dörren. Oh my god. Tryck på knappen. Vi klarar det på första dörren vi öppnade. Det här är helt... Gjorde vi? Ja, det var första dörren vi öppnade. Det var rätt dörr. Aha, okej. Okay. Det är bra. Nice. Okej. Okay. Security override needed. Stay in the light, okej. Okay. Vi drar hit. Jag vet att vi ska hit. Till det här. Ja, just det. Står på där. Jag tror det är där som är ensam där i så fall. Min sanitet är lugn. Meg. Security check. Ja, just den här. Oops, error till den. Där, vi klarar den. Så. Där, där. Hej. Där. Var är lampknappen? Där är den. Är det lampknappen? Jaha, det är en sån här. Jag är inte helt säker. Very well. Hej, här är första eleven. Okej. Vissa datorer. Password. Jag hittar det, jag hittar det. It heard you. It heard you. Det måste vara det. It heard you. Yes. Level 0. Garage. Ingenting hände. Jag försöker. Protect your survivors. We place your stick there. Så här är skit. Vänta, unlock your run. Don't show this warning again. Unlock the high security gate. Proceed with caution. Okej, okay, då har vi redan gjort det. Alltså, det är bara att gå tillbaka. Okej. Okay. Inte säker. Okay. Ett. Eller, vad är det här? Noll. Nej, då är det inte en noll. Testa ett. Vi öppnar bara och kollar vad det är. Ja, det är den, det är den. Mm. Okej. Okay. Ska du öppna dörren? Vill jag anar att öppna dörren? Okej. Okay. Hur gör man det? Tryck på switchen. Ja, oh, där. Oh. What the? Ja, vi måste stå nära. Oh crap. Det står där på texten, stay in the light, okej? Okay? Yep. Följ vad den säger, för det verkar vara en bra text. Kom. Oh shit. Tack. Det kommer stängas. Oh crap. Var är du? Där. Här. Kom. Vart går vi? Jag vet inte. Nej, kom. Oh crap, ser du dem? Man ser dem. Det är typ smiley face. Smileys. Vart går vi? Går dit. Okay. Ah, men, oh, fan. Jag dog. Dog du? Yep. Oh crap. Det blev helt plötsligt släckt och jag var... Den var långt i. Det var lite BS faktiskt. Polen. Ja, jag vet inte. Paket. Oh Jesus. Kan man hitta lite loot här kanske? Spring. Run, warrior life. Oh crap. Crap. Oh, jag har det. Oh, ingenting där. Vad händer nu då? Oh, vi börjar här igen. Okej. Okay. Tror vi... Oh, gaten är uppe redan. Vi behöver inte göra om det där, det är bra. Ja, oh, fast jag har ingenting. Inte jag heller. Crap. Inte flashlight eller någonting. Vi får försöka hitta. Det här går inte för långt. Jag tror vi kan stå här, vi är safe här, tror jag. Oj då. Det är mörker. Jag ser ingenting. Spring. Puff, Klaus. Kolla där, kolla det andra. Åh, almanbåtar. Ja, jag hittar också almanbåtar.
Hello, smiley fa... Kom, var beredd, nu springer vi. Spring. Åh, nej. Åh, crap. Åh, crap. Ooh. Nej, jag dog. Åh. No way, jag kommer klara det här. Snabb, snabb. Akta, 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 akta. Vart behöver jag springa? Akta, då du får... Spring, spring, spring till nästa bara. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Nej, nej, jag är död, jag är död. Klar. Nice, nice. Ingenting där. Oh! Spring, spring, jag tror det där är exit. Spring. Yes, det var jo. Exit. Let's go. Station. Which way am I supposed to go? Station eller fun? Station eller fun? Var får vi? Vilken tar man? Station. Ta station, kom. Vi springer här, alltså. Det känns som att det här är en infinite loop eller någonting. Vad är det här? Ska man ta andra hållet, eller? Oh, det slutade här. Ja. Ah. Då går vi inte. Jag säger inte ett skit. Vad händer? Vi har gasat. Var är du? Fortsätt gå, håll på. Ja, jag ser exit, man ser det, kolla. Man ser att det är ljus här. Fortsätt bara gå framåt. Ser du ljuset, eller? Typ. Jag kom in i ljuset. Nej, jag har gått tillbaka, vad fan är det? Men gå åt andra hållet, bara spring igenom den svarta, för det är ljus på andra sidan. Här. Det är någonting bakom oss, det är någonting bakom oss, det är någonting bakom oss. Spring! Det är någonting bakom oss. Oh crap, oh crap.